ska vi skrapa triss. Ja. Du får sitta och vänta klart här. Tack Peter. Hej Monica. Peter. Monica Assenbergs från Södertälje, va? Ja, välkommen hit. Tack. Kul att ha dig här. Ja. Om man ska fortsätta på temat djur så är du intresserad av hästar framförallt. Ja, hundar också. Jag har också en hund. En liten rumänsk gatukorsning som kommer från Hundhjälpen. Ja, vad gulligt. Mm. Och mår den bra? Ja, den mår bra. Den har blivit trygg nu. Ja, ganska trygg. Ja. Annars kan du passa på att ta hjälp av Alexandra här. Ja. Du ser också ganska trygg ut. Vi får se om vi kan få dig lite nervös när vi ber dig ta upp en tis. Det blir jag säkert. Ja. Jag bara tar en i... Jajamän, det är bara att hugga och... Det är bra. Bestämt. Skrapa. Det blir vad det blir. Lycka till. Tack så mycket. Men du, om man har en hästgård, då kan det väl behövas ett par kronor extra, va? Ja, men det gör det. Vad ska vi se? Jag har sagt att det blir mycket pengar. Mm. Då ska jag bygga ett ridhus. Åh, jag hoppas att det blir mycket pengar då. Oh, Får du rida hästarna ute nu? Ja, då. Ja, vi har ett litet ridhus, men det är alldeles för litet. Och, vad kostar ett ridhus? Jag vet inte. Det kan kosta 5-2 miljoner. Sånt där, alltså. Ja, de pengarna finns någonstans i den här högen. Vi får se om det är på rätt. Jag blåser. Så bara stanna och kolla här nu. Ja. Vi har kollat vad vi har då. 1 miljon, 1 miljon, 100, 100. Ja. Mm. Och annars har jag sagt att jag ska bjuda alla på party hemma. Grillparty. Ja, men sen ska min kompis Kurre och jag... En? Två, tre. Wow. Ja, grillparty. Det blir stort grillparty och så blir en resa till Köpenhamn. Med Kurre? Ja, min... Ja. Precis, min kompis där var. Hans fru och min man. Bra. Vad kul att ha det här. Och det kan vara skönt att få åka bort och vara lite ledig när man har så mycket ansvar som du har med hästgård och allt. Och djur. Tack så det var mycket. Härligt att få träffa dig och lära känna dig lite grann.